Jag ger mig ut igen och letar efter prinsessan Anna. Det är för riskabelt att ge sig ut igen. Om något skulle hända henne. Om något skulle hända prinsessan, är ni den enda Arendal har. Han är här. Prins Hans! Anna! Du är iskall. Hans, du måste kyssa mig. Va? Nu! Va? Ta det lugnt. Oh, ni ska få vara i fred, ni två. Vad händer där ute? Elsa använde sina krafter mot mig. Men du sa att hon aldrig skulle skada dig. Jag hade fel. Anna! Hon frös ner mitt hjärta och bara en äkta kärlekshandling kan rädda mig. En kyss av äkta kärlek. Anna, om det bara fanns någon som älskade dig. Va? Du sa att du gjorde det. Som 13:e sonen i mitt eget kungarike hade jag inte en chans. Jag visste att jag var tvungen att gifta mig till en tron någon annanstans. Men vad pratar du om? Det är klart, som tronarvinge vore ju Elsa bättre, men ingen kommer ju någon vart med henne. Men du, Hans, du ville så desperat bli älskad att du var villig att gifta dig med mig bara sådär. Jag hade tänkt att efter vi hade gift oss så kunde Elsa råka ut för en liten olycka. Hans, nej, sluta! Men så gjorde hon bort sig och stack. Och du var dum nog att ge dig av efter henne. Jag ber dig. Så nu behöver jag bara få bort Elsa och göra så det blir sommar. Du har inte en chans mot Elsa. Nej, du har ingen chans mot Elsa. Jag däremot är hjälten som kommer rädda Arendal från förintelse. Du kommer aldrig att lyckas. Nå, det har jag redan gjort. Hallå, jag behöver hjälp.